Det heliga evangeliet enligt Markus. Vid den tiden satte sig Jesus mitt för tempelkistan och såg hur folk lade ner pengar i den. Många rika gav mycket. Så kom där en fattig änka och lade ner två kopparslantar, alltså några ören. Då kallade han till sig sina lärjungar och sade, Sannerligen, den där fattiga änkan har lagt mer i tempelkistan än alla de andra. Det gav alla av sitt överflöd. Men hon gav i sin fattigdom allt hon ägde, allt hon hade att leva på. Evangeliet berättar om den fattiga enkan som offrar två små koppar mynt. allt hon hade att leva på i tempelkistan. Jesus använde hennes handling som ett kraftfullt exempel på sann generositet och andlig överlåtelse. Denna korta men djupt symboliska händelse ger oss flera andliga insikter om hur vi bör leva som katoliker. Vi hörde att den fattiga änkan gav allt hon hade att leva på och i detta ligger en djup andlig lärdom. Hennes offer, trots att det var materiellt litet, representerade en total överlåtelse till Gud. Det är inte alltid mängden eller storleken på våra gåvor sett till det världsliga som är viktigast, utan den intention och kärlek som vi andligen lägger i den. Eftersom Gud värderar hjärtats disposition över det yttre, detta är väl applicerbart i vårt böneliv genom olika typer av radbandsböner, till exempel rosenkransen eller tjotki som är vanligt i den östkatolska riten. Att recitera ett fåtal korta böner om och om igen ser till det världsliga inte glamoröst ut, men öppnar för oss en andlig väg till många nådegåvor om hjärtats intention är genuin. Vidare symboliserar enkans handling ett radikalt beroende av Gud. Hon gav allt utan att behålla något för sig själv, vilket visar hennes djupa förtroende för Guds försörjning. Fattigdom i anden är en av de saligprisningar Jesus lär oss, där vi kallas att vara beroende av Gud snarare än av våra materiella tillgångar. Enkans gest påminner, påminner oss om vikten av att leva med en inre fattigdom, en öppenhet för Guds nåd och en villighet att överlämna allt till honom. Herren Jesus uppmärksammade änkan trots att hennes handling förmodligen gick obemärkt förbi av de flesta runt omkring henne. Detta visar oss att Gud ser och värdesätter de små och till synes obetydliga handlingarna av kärlek och tro. I en värld som ofta värderar storhet och makt uppmanar Herren oss att erkänna och fira den dolda heligheten i vårt eget och andras liv. Många helgon levde tysta och ödmjukt liv, men deras dolda liv av tro och kärlek hade en djup inverkan. I Matthews evangeliets sjätte kapitel står det Akta er för att utföra goda gärningar för att människor ska se er. Då får ni ingen lön hos er fader i himlen. När du ger en gåva, blås då inte i trumpet för dig som hycklarna gör i synagogorna och på gatorna för att människor ska berömma den. Sannerligen säger jag er, jag har fått ut sin lön. Nej, när du ger en gåva, låt inte din vänstra hand veta vad den högra gör, så att din gåva ges i det fördolda. Då skall din fader, som ser i det fördolda, belöna dig. Dagens evangelium från Markus påminner oss om att himmelriket ligger i vår dolda helighet, den som endast Fadern ser. Slutligen kan enkans fullständiga självutgivelse också ses som en förhandsbild av Jesu eget offer på korset och hans fortsatta självutgivelse i eukaristin. Varje mässa är en påminnelse om att vi är kallade att ge oss själva till Gud, precis som Kristus gav sig själv för oss. Vi uppmuntras att delta i denna självutgivelse genom att förena våra egna liv med alla våra offer och lidanden, med Kristi offer och bli ett med Herren Jesus Kristus.